tillbaka till min kanal, vad kul att du är här. Dagens video är en önskevideo, eller vad man ska säga. Jag såg någon som hade kommenterat att ni ville se hur jag sätter fast mina lösögonfransar när jag inte har eyeliner på mig. Att det såg så naturligt ut, och tack för det. Det är en bra komplimang. Jag är så taggad att jag inte ens kan få ut orden ordentligt. Hör, vi pratar, vad fan. Jag är verkligen inget proffs på lösögonfransar, men jag har mina små tricks och hjälpmedel som gör det väldigt mycket lättare att sätta fast lösögonfransar, och särskilt när man inte har eyeliner, för det är då som det kan synas supertydligt att det är som en, man ser sina egna fransar och sen ligger det ett band på med lösögonfransar, och det är det man inte vill. Så jag visar i alla fall hur jag gör i den här videon, så om ni vill veta det så är det bara att fortsätta kolla. Så de lösögonfransarna jag tänkte använda är de här. Jag har använt dem tidigare, så de har liksom fallit ut. Men det här är nummer 45 från Salon Perfect. Märket man kan köpa på ÖoB till exempel. De har så bra fransar. Mina favoritfransar nummer 614 är också därifrån. Det är som wispies. Men det här är lite mer typ naturliga, ni ser. De har genomskinligt band och så är de bara raka fransar typ. Jag har böjt mina ögonfransar och målat dem med mascara. Jag använder L'Oreal Telescopic. Den här är jättesvart, har en liten borste så att det blir väldigt, alltså, separerat. Och väldigt svarta fransar, vilket jag gillar när jag ska lägga på lösögonfransar. Det jag använder mig av sen är en sån här. Det här är en ögonfransapplikator som jag köpte på eBay. Jag kommer visa den här i min eBay-video sen. Det jag gör då är att jag mäter. Jag har använt dem här förut, men det var på Halloween, så då brydde jag mig inte om hur långa de var. Men nu bryr jag mig faktiskt om det. Och jag mäter för att se om jag behöver klippa bort någonting. Och jag tänker klippa bort ungefär 2-3 liksom små ögonfransar. Egentligen borde man ha typ en nagelsax till att göra det här, men jag använder en vanlig. Börjar klippa bort 2. Och så kollar vi igen. Det tror jag blir bra. Då ska jag bara kolla på andra ögat också. Det är viktigt att göra det här, för annars kommer man ha ögonfransar som typ sticker ut eller petar in i ögat. Och det är inte skönt, tro mig. Ja, här behöver jag klippa bort ungefär samma. Så I'm gonna do that. När jag sen har lösögonfransarna den längd jag vill ha, då tar jag dem på den här applikatorn. Så att jag har dem i ett bra grepp. Så, sen så tar jag mitt lösögonfranslim, och det här är inte det bästa jag provat alls. Det här är från Ardell och det är deras Brush On Lash Adhesive. Jag vill ha ett som är så här brush on, att det inte är en tub man tycker ur lim ur, för att det gillar jag inte. Men alltså, ser ni hur trådigt det är? Det bara flyger lim. I really don't like it. Det är bra för att det torkar väldigt snabbt, men jag vill ha något annat. Har ni något tips på något bra så här lim som man borstar på fransarna, så berätta för mig, för jag vill veta. Jag tar i alla fall bara ett tunt lager med lim. Nu är det här genomskinligt, så ni kommer inte kunna se kanske. Nej, jag tror inte man ser. Men mitt bästa tips för att sätta fast lösögonfransar är att ha en spegel under sig. Alltså rakt under bara. Så här, jag har en liten spegel. Och det gör att jag håller den här pincettgrejen. Och sen sätter jag ner det jag vill att mitten ska vara. Och jag trycker så nära mina egna fransar som jag bara kan. Så. Sen fäster jag ytterkanten. Och sen bara innerkanten. Och innerkanten brukar jag få hålla fast lite, för den vill alltid åka iväg. Jag brukar som trycka fast den där ett tag innan jag släpper. Sen kan man gå in och bara trycka till lite. Var väldigt försiktig så man inte drar loss den när limmet liksom fortfarande håller på att torka. Men bara liksom trycka fast så den sitter fast överallt. Och så enkelt är det att sätta fast. Alltså det krävs typ övning. Jag kan inte ge något annat tips än att bara öva. Jag sög på att sätta fast lösögonfransar förut. Men det här, den här pincettgrejen, är så hjälpsam. Särskilt typ nu när jag gjort mina naglar. Alltså jag hade aldrig kunnat sätta fast mina lösögonfransar med mina fingrar nu. Never. Men jag ska bara göra samma sak på andra ögat. Tar det här limmet och målar ett tunt lager.
håller en spegel under mig, ser vart mitten ska vara, sätter fast den så nära mina egna fransar som möjligt. Och så sätter jag fast ytterkanten och innerkanten. Så, jag vet inte om ni kan se det, men på det här ögat så ser det ut som att ögonfransarna är mycket längre. Och jag vet inte varför det blir så. De ligger väl på några olika sätt på ögonen. Att de här ligger mer rakt och de här står mer upp. Men det går att fixa. Det är bara att ta tag här och liksom trycka upp dem lite. Typ så. Så det är klart. Det ska jag göra nu är att jag ska låta ögonfranslimmet torka. Ännu mer. Sen ögonfranslimmet är torkat, så mitt bästa tips för att det ska se mer naturligt ut när ni inte har någon eyeliner på er är att gå in med den här igen. Det här är mitt bästa verktyg när jag kommer till ögonfransar. Och att inte ta en ögonfransböjare. För det jag ska göra nu är att jag ska trycka fast mina egna fransar med lösögonfransarna så man inte ser någon skillnad typ. Tar man den här och böjer så får ju ögonfransarna också en böj. Den här som trycker ihop mina egna fransar, lösögonfransarna bara mosar ihop dem. Det här böjer som också, förstår ni? Och det tycker inte jag ser bra ut för att lösögonfransarna är den formen de ska vara liksom. Så det jag gör är att jag går med den här, håller spegeln under mig fortfarande och så går jag som in från sidan. Och försöker komma in så jag har både lösögonfransarna och mina egna. Trycker liksom och håller dem uppåt sådär. Så bibehåller de sin fina form. Sådär! Och ett annat tips som jag har är att inte lägga mascara efter du har lagt ner lösögonfransarna. Det gör att lösögonfransarna håller mycket bättre. Det är lättare att rengöra dem för du behöver bara ta bort limmet och inte hålla på att ta bort massa mascara-rester på själva fransarna. Så det är ett jättebra tips. Men det är bara så jag gör. Så här blev det. De sitter jätteskönt i mina ögon. Det känns inte liksom när jag blinkar att de sticker in i ögonvrån eller här ute. Att de håller på att lossna. Utan de sitter bra och de sitter skönt. Och det är det viktigaste tycker jag. Har jag lösögonfransar som sitter oskönt så har jag heller inga. Alltså det är det värsta av gången när man blinkar så bara något pet i ögat. Så hoppas att ni tyckte att det här var en bra video. Att ni lärde er någonting. Att jag kunde bidra med någonting. För det var ju som sagt några som hade önskat en sån här video. Så jag hoppas att ni fick det ni ville. Om ni tyckte om den här så får ni jättegärna trycka tumme upp. Så blir jag superglad. Och så ses vi i nästa video. Hejdå!